kön ringlade sig lång när en ny Mumin-mugg släpptes i morse. Och vissa hade väntat i flera timmar för att inte missa chansen att utöka sin Mumin-samling. Vi var här strax efter sex i morse var vi här. Så att vi var lite bekymrade hur kön skulle se ut här på torget. Men det var ingen fara, så att vi stod bra till i kön här nu. Mm. Härligt. Och hur länge har ni varit samlare på de här objekten? Hon har varit samlare längre än mig. Jag har precis börjat. Och du har samlat i de senaste 18 åren eller någonting? Ja, jag har samlat muggar i 18 år nu. Och vad är det som är så speciellt med de här Mumin-muggarna? Varför vill man samla på dem? De kan användas till allting. De är så skönt. Det går att dricka både kaffe och te och saft i dem. Och det blir så bra när det är unika muggar, när det är kalas, när släkten kommer och så. Och sen har det blivit en rolig sak att samla på. Så att nu har vi många muggar hemma. Vet du hur många muggar ni har? Det är en drygt 60 muggar har jag unika. Den nya Mumin-muggen säljs bara idag, då det är Mumindagen. Dagen är till för att fira Mumins skapare Tove Janssons födelsedag.